Trendbrott. Glöm det. Det tog en dryg minut. Kent Lindberg aggressiv framför Petter Sandström. 1-2. Men utvisningar kostar på. Björklöven i nytt powerplay. Framför mål. Johan Boman styr in 1-3. Och nu gick Umeålaget inte att stoppa. På returen, Johan Ramstedt, ännu en av dessa med förflutet i Skellefteå. Och med bara halvminuten kvar till paus, Alexander Beljavski show. Per Ledin, enkel till 1-5 som också blev slutresultatet. Och trenden med borta segrar håller i sig. Skellefteås enda tröst inför fredagsreturen i Umeå. Och Mora Nyköping slutade. Och vi kommer in i första perioden. Det har gått 17 minuter när det här händer. Det är Björklöven som anfaller till höger. 1-0 gör Mike Gigling. Det var vad som hände i första perioden. Nu är vi inne i den andra perioden. 5:33 och Björklöven pressar. Och där sitter den. Det är Per Holmqvist som gör målet. Och 2 minuter senare kommer Skellefteå AIK och kontrar. Sist på pucken här är Kenneth Lindberg, där Kent Lindberg heter han, och där gick den in. Det var Skellefteås enda mål i matchen. 1-2 står det nu. Nu är vi inne i mitten av den andra perioden, 11:22. Björklöven pressar fortfarande och där kommer pucken. Johan Boman gör målet, 1-3. Ja, där är matchen egentligen avgjord. Sen är det bara en transportsträcka fram till slutresultatet. Nu kommer 1-4, 18:45 har det gått. Johan Ramstedt är sist på pucken. Och till sist slutresultatet 1-5, 19:33. Björklöven utklassar Skellefteå. Per Ledin. Ja, Johan Ramstedt, en av matchhjältarna i Björklöven. Grattis. Tack så mycket. En 5-1 mot Skellefteå AIK här i Skellefteå Isstadion. Vad säger du om det? Ja, det är inte helt fel. Jag trodde inte det skulle bli så här lätt som det blev. Vi fick ju bra utdelning på våra chanser och Skellefteå var inte alls med på mig idag. Så. Björklöven har vunnit alla matcher här. Skellefteå AIK har vunnit bägge matcherna i Umeå tidigare i serien. Och nu är det returmöte i Umeå på fredag kväll. Går det lika bra då? Ja, det är svårt att säga. Det är små marginaler och dagsformen tror jag som avgör mycket. Men vi ska göra allt vi kan för att vinna där. Kan det bli 3 matcher? Det tror jag, men jag tror också att vi kan vinna på. Det är hugget som stucket. Och vinner med 4-2. Övriga resultat i kvalserien ikväll. Björklöven Södertälje 2-1 och Nyköping Västerås 1-8. Tabellen toppas av Timrå, fortfarande obesegrat.